Där. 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 Hej Samira. Där. Ja. Kan du visa hur man gör då? Kan du inte göra det nu? Oj. Oj. Vad fina naglar. Jag ser. Ja. Fast det är torkat nu så man behöver inte blåsa med. Ser du? Vilken fin flicka. Jag kollar dammsugen står där. Dregelbarn. Vem är det då? Oj! Ja. Nej, den ska inte i någonstans. Den är trasig. Den går inte. Nej, inte där. Det går absolut inte. Nej, den är trasig. Den ska inte i datorn. Den kan du lägga ner på golvet. Där. Ja, nej, men det går inte. Samira, lyssna på mig. Du är, du är jätteduktig. Men den ska inte i. Du vet, alltså. Så, den ska ligga där. Får du vinka. Hej då.